Jag ska ge ett exempel på en ekvation för en linje som är parallell med den här rätta linjen x-4u plus 8 lika med 0 Och hur gör det här då? Ja, då är det så här att parallella linjer har samma lutning. Så det enklaste sättet är egentligen bara att byta ut den här siffran 8 mot någonting annat. 3, 5, 9 eller någonting sånt där. Så Svar här, man skulle kunna skriva x-4y. minus 4y Och så sen plus 5 lika med 0 eller något sånt där. Och varför kan jag skriva så här då? Jo, jag ska ta och lösa den här genom att skriva om till k-form. Men titta noga på den här åttan här, vad som händer med den. Om jag har x-4y. minus 4y, Plus 8 är lika med 0. Och så vill jag skriva om det här i k-form. Så börjar jag med att se till att göra y ett positivt. Så jag adderar 4y på båda sidor. Jag har då alltså x plus 8 är lika med 4y. Så det här kan skrivas som 4y lika med x plus 8. Då är jag ju nära k-form. Så det jag har gjort här, det är egentligen bara att flytta över y. Jag har inte ändrat x-värdet och jag har inte ändrat 8. Sen för att få veta k-form så måste jag dela med 4. Så y är alltså x genom 4 plus 8 delat med 4. Så y är lika med en fjärdedels x plus åtta Fjärdedelar. Jag har inte räknat ut att 8 4 är 2 eftersom jag vill behålla den här åtta. Eh, och är det, vad är det då som jag har här? Jo, här har jag en rät linje som har lutningen 1 4. Så M-värdet det får jag om jag tar den här siffran och så sen så delar jag den med fyran här som står där. Så. så den här åttan den ansvarar för M-värdet. Parallella linjer de har ju samma lutning men olika M-värden. Så därför så räcker det med att byta den här siffran till någon, till någon annan som inte är åtta. Så byter jag M-värde. Har jag förstått hur det hänger ihop att de här två tillsammans då tar hand om hur lutningen ser ut och den här konstanta termen den talar om M-värdet. Så räcker det alltså bara att ändra den här siffran till någon annan istället för 8 för att få en parallell linje med den här. Men har jag räknat ut det här? Kommer jag inte ihåg det här så kan jag alltid räkna ut K-form. Och det här det var ju detsamma som y är lika med vi kan skriva det här som x genom 4 plus 2. Det är ju att Helt enkelt byta den här siffran till exempel till 17. Så y är lika med x fjärdedelar plus 17. Är ju då ett exempel på en rät linje. Som också är parallell med den här första. Men som, som befinner sig då på ett annat ställe. Eller alltså den är ju då förskjuten. Då.